Varmt välkomna ska ni vara till Mariestad denna fantastiskt fina fredagkväll då vi ska ta oss an en match i den 23:e omgången av damernas svenska superliga. Och det är Dahlqvist, det hittar över med en passning igenom. På bort det har vi, och där är vi 1-0, och det är nummer 9, Linnea Wallgren, som spräcker målnolla. Man glömmer bort henne helt och hållet på bortre stolpen. Och ja, så där får det inte se ut i Lockerud. Det är 1.52 spelat. Klipp ut för sent, rättare sagt. Dahlström, Stenqvist, upp med ändå den 2-1. Där kommer Svarvar. Och där är vi 2-0, och det är nummer 86, Tess Nilsson. Det är 2-1 när man spelar iskallt tillbaks. Nilsson har i princip öppet mål, och då har vi 2-0 till. Styrning, och det letar sig in hela vägen. Och det är en förvånad Maja Persson som... Där Nyman hårt ansatt framför offensiv målburstöcke, lastar från halva plan på nytt. Omställningsläge, då kommer Hane, får yta, avslut, och där kommer 1-3. Det är nummer 2, Maja Hane, som sätter 3, siffrorna 0-1, 1-1, 0-2.